Hörrni, god morgon från, alltså, himmelriket höll jag på att säga. Och det känns lite som den här gamla Philadelphia-reklamen. Men det är lyxigare än så idag. Alltså jag vaknade i morse och jag bara okej, okay, klockan ringde klockan 6. Så jag bara nej, jag tänker inte gå upp nu. Jag måste inte gå upp, jag tänker inte göra det. Arnold är inte här den här veckan. Så jag bara, varför ska jag tvinga upp mig själv? Det är inte ens fint väder. Anledningen till att jag ska tvinga upp mig är egentligen för att jag ska börja gå mina promenader. Sen gick Sean till gymmet. Jag bara gud, jag är ensam och ligger i sängen halvvaken. Jag bara, det här är ju inte något vanligt. Alltså det är inte vanligt att man inte behöver stressa liksom. Och nu ligger jag här med alltså typ den godaste skärkbrickan i världen. Jag har prosciutto, jag har tryffelsalami, jag har Barolo salami. Jag har någon salami som heter något på F. Och en kopp kaffe. Lite tidigt. Det är några ställen där det finns kaffe i närheten av din nuvarande plats. Hej Google! Tyst! Det där var lite obehagligt. Hoppsan. Nej, men alltså jag känner bara mer tid att njuta för mig idag. Nu är frågan om jag ska ställa kameran någonstans. Lite längre bort. Jag filmar mig själv när jag äter och jobbar. Som är så trendigt just nu. Vi gör det. Så ointressant content. Vet du vad jag ska nu? Frågar du på mig? Ja. Jag tror du fattar mig. Frågar du mig? Ska jag säga att jag inte vet? Exakt. Vet. Han vet ju. Men det är någonting väldigt coolt. Och någonting väldigt hemligt. Ja, just det, det gör du också. Och jag tror att det här kan vara det första i världen som visar upp det här. I alla fall samtidigt som något annat. Det här är ju ändå en världsnyhet. Det är en världsnyhet. Det är en världsnyhet. Nu stänger vi kalaset. Förra året så pratade jag ju mycket om psykisk ohälsa bland ungdomar och det är någonting som jag kommer fokusera jättemycket på i år också. Det är ju helt sjukt och inte okej någonstans att varannan 15-åring här i Sverige mår dåligt på något sätt. Om det är sömnsvårigheter eller får ångestattacker, vare sig det är lite eller mycket så är det hemskt. Ännu värre är att sju stycken skolklasser tar livet av sig varje år i Sverige. Och om jag på något sätt kan hjälpa till att minska det här genom YouTube-kanalen och genom mina sociala medier så vill jag verkligen göra det. Så nu är vi på utanför Globen. Välkomna hit till Ericsson Globe, eller Globen som denna arena även tidigare varit känd som. I 32 år har det här varit ett av Stockholms och Sveriges mest kända landmärken och en av de mest besökta evenemangsarenorna. Över 25 miljoner besökare har genom åren sett flera tusen olika evenemang. Men nu är det dags för en av de största förändringarna i denna unika byggnadshistoria. För snart finns inte Ericsson Globe längre. Och den här delen av videon är ett samarbete med Trygg-Hansa. Globen har ju sedan man var liten varit liksom en ikonisk plats i Sverige. Alltså man har ju varit här på idrottsevenemang, på stora konserter och ja, men allt möjligt. Och tävlingar. Och till och med spelat paddel här. Ja, men det känns som att alla vet ju faktiskt vad Globen är för någonting. Och det betyder ju mycket. Och just nu så är vi ju här av en stor anledning som jag tycker är sjukt cool. Och väldigt, väldigt viktig. Hej Emil! Hej! Vilken lyx att få vara här. Har du åkt fritt fall på Gröna Lund eller något sånt? Ja. Och jag har åkt den här jävla där man åker upp och sitter i som gunga. Ja, förstår du inte hur jag gjorde det? Ja, fast det var ju 3,5 minuter av ett helvete. Du kan klara det här också. Den här är ganska... Ja, alltså, den, man får inte samma... Vi gör ett försök. Kan du inte vända om de gånger? Hur högt är det? 130 meter över havet. Gud, det är så sjukt att man aldrig har gjort det här. Det är för att man är så nära och sen har man aldrig gjort det. Det känns som att vi ska åka fritt fall. Wow. Förlåt. Riksarkivet. Ja, det här är alltså
byggd och tillsammans med en massa såhär klätterexperter. Ah, man kan tro att den är byggd av influencers för det är väldigt bra ljus här. Okej, nu måste ni verkligen börja undra vad Globen har att göra med psykisk ohälsa och varför vi är här just nu. Vad är det som händer den 19 maj? Det här är ju en världsnyhet. För snart finns inte Ericsson Globe längre. I alla fall inte namnet. Tillsammans med engagerade partners har vi nu bestämt oss för att döpa om den här arenan för att hylla en av stadens stora söner och hans arv. En av de största musikskaparna vi har haft i det här landet. Nämligen den här mannen. Vi ska byta namn på den här anrika byggnaden. Det här landmärket i liksom Sverige och som är brett välkänt till... Från idag byter alltså denna arena namn och vi hoppas snart kunna välkomna er tillbaka till ett fullsatt Avicii Arena. Det här är ett samarbete där flera stycken går kraftansamlar för att liksom bidra och göra det vi kan för att göra en bättre morgondag för unga människor. Utom att det är Beats namn, så vad kommer hända under året? Först ska det ju hända en massa saker i den här arenan då. Så att det ska ju vara en plattform som vi utgår ifrån. Samla ungdomar, informera och engagera ungdomar i den här byggnaden. Sen ska vi också ha pågående aktiviteter egentligen hela tiden under alla evenemang som sker här. Så att vi informerar alla besökare om psykisk hälsa, hur man kan engagera sig, hur man kan bidra och hjälpa till. Och sen kommer vi ha en stor årlig aktivitet som sker runt den 5 december som är stiftelsens årsdag. Jag blev jätteimponerad när jag hörde om hela engagemanget. Ja, det känns jättefint att vara en liten del av det i alla fall. Ja, och få visa upp det så här. Alltså jag är verkligen så stolt över att få vara del av den här rebrandingen. Och jag tror verkligen att ni också kan göra skillnad genom att vi pratar med om psykisk ohälsa och att vi engagerar oss i det här. Så, nu ska vi fortsätta snacka lite, men vi ska se upp igen. Lås. Wow, sådär. Kan jag stå hela dagen? Helvete vad högt det var! Fan, ingen som säger något för. Du jobbar väl här? Ja, det gör jag. Och Alexandra, ni från Trygg Hansa. Ja. Hur kommer det sig att ni är med på det här tåget? Nej, men vi har ju jobbat med psykisk ohälsa länge. Det vet ju du. Och det är en otroligt viktig fråga för oss. Och nu får ju vi möjlighet att göra det här tillsammans med andra. För jag tror att tillsammans är vi starkast. Så är det ju. Sen också att arenan, Avicii Arena, blir ju en möjliggörare för oss. En plattform, en megafon som vi pratar om. Men vi tänker ju agera. Och så hur kommer Trygg Hansas roll att vara under året till psykisk ohälsa? Nej, men vi har ju en plan på att vi ska befinna oss där ungdomarna befinner sig. Och det är ju skolan. Så vi ser ju att vi kan göra skillnad genom att utbilda ungdomar. Att ge dem kraften att också kunna påverka sitt eget liv. Samtidigt som vi också vill ge vuxna verktygen för att stötta ungdomarna. Sen hoppas vi också att vi kan ta in det hit i arenan. Och också jobba vidare med de viktiga frågorna här. Som också är en arena där ungdomarna kommer att bara bli engagerade och befinna sig i. Så att det ser vi verkligen fram emot. Som du var inne på lite innan, att det är lättare att få ungdomar att lyssna här än i aulan i skolan på budskap och vad man vill faktiskt få fram. Nej, men jag tror det. Alla som är lite grann här, det är en positiv miljö. Man vet att det händer roliga saker. Det är en ganska fascinerande byggnad bara att vara här. Så att jag tror att kan vi få ungdomars hjärna, hjärta och öron som vi tror vi kan få här, då kommer de lyssna mer. Och det är det som är viktigt, att få igenom budskap och också lägga fram budskapen på ett ganska positivt och engagerande sätt. Inte grafer av någon mindre rolig person som står med en pekpinne, utan vi gör det på ett annat sätt. Sluta prata, börja göra. Ja, precis. Jag menar, alltså, lyssna har vi gjort länge. Att prata om psykisk ohälsa, det har vi gjort länge. Sen kan man lyfta det ännu mer. Men det absolut viktigaste, det är huret och att vi agerar. Det är det vi behöver göra nu. Och vi har alla vår roll att fylla i det. Avicii Arena sin roll, Tim Berlin Foundation, Trygg Hansa och övriga partners. Vi behöver bli fler. Ju mer viktigt det blir för företag att engagera sig i frågor och bidra till samhället, även i ett kommersiellt perspektiv, desto större chans har vi att det sker fler exempel. Så att det är lite
leading by example också, visa att det här, det kommer ske att fler såna här saker, och det är ju bara toppen. Men tack för att vi har fått komma hit idag och få den här rundturen, det har varit magiskt. Nu är det ju den 19 maj när ni tittar på det här, så att nere här i beskrivningen så finns också en jättefin video som ni absolut inte får missa. Klipper in lite delar från den här också. Paint on a caution wind, needs bleed the sky, I call your name. Okej, det här har varit en otrolig dag. Jag känner verkligen att det här kommer att göra skillnad. Det här med att sluta prata och börja agera. Och det är verkligen vad de gör här. Sammanfattningen skulle jag säga utav vad som händer här, det är ju att Avicii Arena tillsammans med partners, alltså Trygg-Hansa som jag är så stolt över som har gått in i det här, vill ju förebygga psykisk ohälsa bland unga. Och det vill jag också. Men vi får inte glömma att ni där ute också måste agera, och jag också. Så Globen byter alltså namn till Avicii Arena. Och anledningen till det här, som jag verkligen tror på, det är ju att de tillsammans med sina partners vill förebygga och minska psykisk ohälsa bland unga.